Tycker nog att det var ett annorlunda födelsedagskalas, det måste jag säga så. Det kändes roligt att det kom så mycket folk. Och roligt att till och med folk stannade kvar. Det var inte så dumt. Sen fick vi säga också, vittna om relationen med Gud. Och verkligen berätta vad som händer när man går i andens gåvor och sådana här grejer i vardagslivet. Mm. Så att vi varvar vittnesbörd med låtar. Ja. Och okej, vi kanske inte hade hunnit repa så mycket. Det var lite hej och då. Men någonstans i det här så finns det ett väldigt hjärta. Och det var väldigt roligt att vara här i Skellefteå. Mm. Och samtidigt så blir det ett allvar i det hela också. För att någonstans i det här så vill jag ju dela att om man är kristen så kanske man ska prata om sin tro lite oftare. För jag fick ju själv en ganska bra påminnelse om det när min granne blir frälst och han kommer att vittna för mig. Jag hade aldrig sagt någonting om min tro till honom. Så att det tog jag upp ikväll. Ja. Ja, det var nästan att du vände dig mer till dem som idag är kristna. Ja, därför att du känner en oro för dem. Ja, men det är klart. Därför att en del nöjer sig med att vara sätta sig i en kyrkbänk och sen så är det inget mer. Man öppnar inte ens sin mun till grannarna. Inte någon. Inte ens till släkten. Och jag tror att det finns ett ansvar vi har som troende att kanske tala och dela med våran tro. Det står i Bibeln att vi ska gå ut i hela världen och göra alla folk till vår Jesu lärjunga. Så att om vi, jag tror att det kan bli en stor skillnad om människor börjar vittna om vad har jag varit med om? Varför är jag troende egentligen? Så att det fick jag lära mig själv att börja vara mer frimodig. Och det visar sig att det har mycket stor lön med sig. Mm. Ja. Har gett oanade effekter. Oanade effekter på människor. Människor vill veta. Människor har 1000 frågor om tro. Mm. Och det är inte så att de är ointresserade, utan människor vill verkligen veta. De tycker om när man delar faktiskt. Mm. Och även oanade effekter för dig själv. Ja, därför att någonstans blir man ju starkare i det hela. Man blir ju stärkt i sin egen tro när man ser vilken effekt det har på...